God morgon internet. Eh, mitt älskade internet. En sak idag ska handla om hur tusan mår det är egentligen? Alltså. Eh, så här i helgen i söndags så dök det först upp en delning ifrån Henrik Julin eh, på Facebook. Eh, där han skriver så här, för något år sedan så dansade barnen till Panetos live i Flemingsberg. Jag filmade ett kort klipp där barnen dansar till deras musik som då hörs i bakgrunden. Uh, ska vi säga här, som du hörs i bakgrunden. Detta klipp har nu blivit blockerat av Instagram genom ett claim ifrån Warner Music Group. Och som han avslutade, och tack till alla som röstade genom artikel 13 som ju inte ens har trätt i kraft än. Men det här är ju redan existerande ett stort problem och det kommer bara att bli värre. Och Vad jag ser när jag ser det här, det är att jag måste fråga mig liksom, hur fan tjänar planetos på detta? Hur, Vad hade så här, om, man, om man försöker göra någon slags risk och konsekvensanalys eller någon slags så enkel jävla beräkning. Ursäkta att jag svär så mycket. Jag har aldrig sagt att, den här är, att det här är en barnkanal. Anyway, om man försöker liksom se vad, vad Panetos skulle vinna på att det här klippet inte fanns, så tror jag inte att de säljer fler skivor för att man någonstans i bakgrunden hör dem spela live till ett klipp med dansande barn. Vad jag är däremot är helt övertygad om är att någon kanske hade fått upp ögonen för Panetoz och så tyckte att i det här filgullklippet så, den här musiken som hörs i bakgrunden låter ju lite mysig. Den kanske jag ska utforska mer och så går man och köper en skiva eller någonting. Så, ni är med alltså, hela den här idén om att de, den här sortens användning av annans musik, att det skulle liksom vara något negativt, den är helt bisarrt. Och det här, är, det här är en sak, va? det är illa nog med de här rackarns klippen och det finns hur många sådana här exempel som helst. Men det är nästan ännu värre när det här slår emot hårt arbetande kreatörer. Det finns en kille som heter Ollie, han kallas för The Mambo Jumbo, på, eller That Mambo Jumbo tror jag att hans konto heter på um på Twitter och på YouTube. Han är alltså en sån stor YouTuber. Han har varit igång sedan den 30 mars 2012. Han har ett, ett veckopubliceringsschema där han nästan varje dag i veckan publicerar en video där han eh, tipsar om olika coola grejer man kan göra i Minecraft, lite andra spel och sådär. Och han har, vi ska se här hur många följare han har. Han har väl en rätt så stor following tror jag. Eh, det, ska vi säga Mambo Jumbo. Och han har tre eh, miljoner subscribers, hans klipp ligger på någonstans mellan, oj nu gick det igång musik här. förlåt. Hans klipp ligger på någonstans mellan eh, en halv miljoner och uppåt i visningar. Och han är stenseriös, alltså och en jäkla god kille. Han ägnar sig inte alls åt något av det här krigandet och eländet. Alltså han är... man bara känner sig, ja, vilken härlig snubbe han är. Eh, och han har då försökt göra allting rätt upphovsrättsmässigt runt sina klipp. Så att han har gått och köpt musik ifrån en, en beatmaster som de kallas, eh, som heter Polar, tror jag han heter va? Eh, Proletare heter han, Proletare. Eh, som, som skapar sådana här klassiska YouTube-beats. Och det har då eh, Olli använt i sina intros och sina outros. Och om hans klipp är liksom aldrig mindre än 10 minuter, ofta uppemot 15, 20, 30 minuter långa, så är det här introt och outro där han använder musiken, det är kanske ett par sekunder bara va? Ni vet klassiska intro, outro och klassisk sådana här beater. Och Det som då händer är att han vaknar i söndags, jag ska titta på min anteckning, han vaknar i söndags och upptäcker att det ligger 400 anmälningar ifrån Warner Chappelle mot hans videos. Vilket då betyder att det här är alltså automatiserade anmälningar, de här 400, han kan ju se på mejlen då vad det har liksom trillat in med 5 sekunder emellan, typ. Um, och, och, och Det som då händer, det är att YouTube plockar bort de här 400 filmerna, skickar ett mail till Olli där de säger att vi har fått besked om att, att det, det verkar som om din musik används i de här klippen, det är då via Content ID, att det används musik i de här klippen som du inte har rätt att använda. och Därför har vi plockat bort dem tills vidare och du kan nu bestrida det här. Och Då ska vi titta lite grann på, på vad det är som händer här. För då är det så här att vi har ju sen då förstått att det här handlar om att, att proletariat har samplat lite sådana här gamla swinglåtar och, och sånt som, igen, musik som ingen någonsin hade, hade vetat om annars alltså, och som definitivt ingen avstår från att köpa för att de finns med i hans intros och outros. Men det är grejen i alla fall. Det har matchat på det, pling säger det och så går det iväg en massa automatiserade mail som plockar ner 400 videos ifrån Olli. Uh, och jag, jag ska börja med vad som är pos positivt med det här. Det är att det finns vissa delar i systemet som ändå funkar. För Olle gör ju en video om det här, där man på Jumbo gör ju en video då. Uh, och den videon ligger på just nu på en 11 plats på Trending på, på YouTube. Så att fast att den kritiserar YouTube hårt och talar om hur YouTube liksom förstör för honom, så blir den ändå liksom upplyft av algoritmerna eftersom folk väljer att titta på den och dela den och, och engagera sig. Så att den här idén om att nätjättarna håller tillbaka kritiken ifrån sina egna plattformar, Nej, det, det, det köper jag inte. Men utöver det så är det fruktansvärt trasigt av flera skäl. För det första, det är så enkelt att ösa in de här kraven. Alltså hela den här, hela den här upplägget är ju automatiserat. Medan däremot att svara på de här kraven och bestrida dem och säga att ja visst det är rätt att använda det här det, det tar liksom minuter styck för du måste sitta och knappa det här manuellt. Så där finns en, en påtaglig obalans i hela systemet. Du kan tänka dig själv att manuellt skicka in 400 bestridanden. Det tar också 30 dagar att få svar. Från det att du har bestridit under den tiden så, så är ju videon borta. Va? Eh, upp till 30 dagar och ofta verkar det som att man töjer på den gränsen också. Så att det tar tid att få, få Få, få någon att titta på det här och få tillbaka någon slags svar vad gäller bestridandet. Men det är också så här att ett falsk: alltså om du bestrider falskt, om du, om du, eller det behöver inte ens vara falskt, utan bara om du bestrider och förlorar den matchen så får du en copyright strike på ditt konto och efter tre sådana strikes så stängs ditt konto ner. Så du måste alltså vara helt hundra på att du kommer att vinna om du bestrider. För att de här, de här nätjättarna, i det här fallet Youtube, vill ju inte att du ska okynnesbestrida. Och det kan man ju förstå. Men vad som är så sjukt trasigt är att ett falskt claim kostar ingenting. Så att nu har Warner Chappelle skickat iväg 400 eh, klagomål här på att deras musik används. Och om, om nu Olli får rätt i alla de här 400 fallen så drabbar det fortfarande inte Warner Chappelle någonting. Det finns liksom ingen, det, det, det finns bara en bestraffning för att, att fuska på ena hållet men ingen bestraffning för att fuska på andra hållet. Och jag har redan nu pratat alldeles för länge om det här. Men snälla ni, vi måste bara vara överens om hur jäkla trasigt det här systemet är när man bygger in den sortens extrema obalanser i det. Och Jag lägger en länk här så ni kan gå in och titta lite grann på hans videos. De är säkert inte i, i allas smak men de är definitivt helt harmlösa och han lägger ner ett otroligt jobb på detta. Och det är hans försörjning som går åt pipan här nu. Ja, oh, jävlar mm, vad trasigt det här är. Mm. Jag hoppas att en sak idag kan vara mer positiv imorgon. Risken är väl att jag måste prata om Huawei och, och hur eh, Ja, risken är att det blir rätt negativt imorgon också. Ja, mer om det då. Vi ses imorgon.